Hello, my name is Nina and I want to talk about being gay-oriented Airways and wanting a partner. Hello, my name is Oliver and I'm a trans guy who makes videos about LGBTQIA+ people where they get to talk about anything that they want that somehow relates to them being queer. These videos are usually in English, but for this one I've made an exception because Nina is brilliant and I want you to hear her thoughts. So Nina will speak Swedish, but there are English subtitles down here if you need them. Ja, jag heter Nina då, är 38 år och bor här i Göteborg, kommer från Göteborg också. Jag identifierar mig som en lesbisk Airways eller kanske homoflexibel Airways då, för att vara lite mer exakt då. Homoflexibel, det är ju när du i regel då dras till personer av samma kön, men så kan du undantagsvis fastna för personer av motsatt kön eller liksom, ja, personer av andra könsidentiteter då. Jag är ju på både det aromantiska och det asexuella spektrat. När det gäller den asexuella delen så skulle jag väl identifiera mig som, eller säga att jag är gråsexuell, alltså grey sexual då. Alltså att jag kan känna stark sexuell attraktion till personer, men det är väldigt, väldigt sällsynt då. Utan ofta så är det liksom att jag kanske känner sexuell attraktion väldigt svagt liksom till människor. Och jag är liksom inte sexaverse på något sätt. Jag kan ha sex under förutsättning att det liksom absolut inte är något krav. Alltså att det inte måste finnas i relationen liksom, utan att man kanske framförallt uttrycker närhet på andra vis då. Alltså har andra former av fysisk närhet då i relationen. Så jag skulle säga att jag är en person med mer av ett närhetsbehov än ett sexuellt behov. Så. Och när det kommer till det aromantiska, där har jag mycket svårare att placera mig vart jag är på spektrat. För att det skulle kunna vara så att jag aldrig kommer känna romantisk attraktion. Liksom. Alltså att jag är helt aromantisk eller vad man ska kalla det. Men det kan lika gärna vara så att jag inte känner skillnad på så här vänskapskärlek och romantisk kärlek. Att jag liksom, för mig går det ihop liksom för mycket. Alltså att jag upplever det på liksom romantisk attraktion på ett atypiskt sätt. Eller så är det att jag liksom kan uppleva romantisk attraktion, men det har inte hänt än för att det kräver liksom väldigt speciella förutsättningar som jag inte haft än. Liksom. Alltså att jag skulle kunna vara demiromantisk eller gråromantisk exempelvis. Och sen när det kommer till liksom min orientering då, så är det ju att jag oftast dras till tjejer då. Eller kvinnligt kodade kanske man ska säga, för att vara liksom exakt. Och då är det liksom i regel baserat på former av attraktion då som inte är varken sexuell eller romantisk då. Och det är så intressant också just att det är så tydligt liksom att jag är orienterad, eller har den här tydliga orienteringen, för det har liksom alltid varit så att jag liksom, när man går ute på stan och så, att det oftast är liksom kvinnligt kodade som jag lägger märke till liksom. Så det är liksom jättetydligt, och det är också de personerna som oftast liksom fångar mitt intresse, alltså på så att jag vill lära känna dem liksom. Och känna någon sorts samhörighet. Man skulle kunna definiera de attraktionsformerna som jag upplever som mest då, som platonisk, queer-platonisk, sensuell och estetisk attraktion. Det är att det är de former av attraktion jag mest upplever starkast också då. Nina isn't the only one who isn't sure of exactly where on the spectrum she is. Den här osäkerheten om vad man är på spektrat liksom, A-spektrat eller något av A-spektrumen, känns ganska så här, när man liksom har läst om så här personer som är andra som är aromantiska och sexuella, så verkar det ganska vanligt just det här att liksom, alltså att det kan vara ibland knepigt att identifiera sig utifrån något man inte upplever. Det är en annan sak om man upplever någonting, då är det så mycket lättare att identifiera sig utifrån det. Så att det verkar ändå ganska vanligt just det här att inte veta vart man är på ett spektrum liksom, för att man vet inte riktigt vad det är man inte upplever så att säga. She's known this about herself for quite a long time. Alltså jag insåg väl det när jag var i 20-årsåldern där, eller började inse liksom de här sakerna. Sen var det ju fortfarande så på den tiden att det liksom, ja, det kanske fanns började komma lite information om asexualitet, men det var ju som otroligt begränsat liksom. Och den informationen som fanns tillgänglig sa liksom att, ja, men att det var något fel på en då liksom, om man var asexuell. Det var liksom inget positivt liksom. Och en annan grej som all den tillgängliga information då sa var att asexuella personer kan fortfarande bli kära. Det har ingenting med förmågan att bli kär att göra. Alltså det här ordet aromantisk fanns typ inte på den tiden liksom. Så det var en liksom ganska lång process. Men sen så kände jag ju när jag liksom då hade hittat de här begreppen och liksom också när det började komma information om att det var spektrum och vad de här, alltså hur man kunde befinna sig, var man kunde befinna sig på de här spektrumen också, så ja, då följer såklart många bitar på plats, men det var en sak som fortfarande inte riktigt hade fallit på plats, och det var det här att jag liksom
kände mig liksom då mest dragen till tjejer, så att jag kände mig liksom lesbisk då på något sätt, fast jag ändå inte kunde. Jag tänkte det kan jag ju inte vara när om jag är asexuell och romantisk liksom. Så det där hade jag jättesvårt att få ihop, tills jag då på West Pride för 2 år sedan var på en föreläsning om romantiska sexuella spektrumen, där de pratade om att man kunde vara orienterad airways då, alltså att man kan liksom ha en tydlig dragning mot ett kön baserat på helt andra former av attraktion då. Alltså det finns ju asexuella och romantiska som ändå upplever sexuell och romantisk attraktion i viss mån liksom. Ja, som sagt, det är spektrum. Och då kanske man både upplever, alltså har en dragning mot ett kön baserat på liksom andra former av en sexuell och romantisk attraktion, men också liksom i viss mån kanske sexuell och eller romantisk attraktion. Så det finns ju liksom många variationer på det såklart. Men så jag vet inte riktigt vart jag, exakt vilken av dem jag tillhör, men jag är ju, det är ju i huvudsak icke-romantisk och icke-sexuell attraktion som jag liksom som den här orienteringen baseras på för mig då. Nina is clear and confident in the type of relationship she wants. Det har varit väldigt liksom befriande också, för att när man liksom kommer i kontakt med de här communityerna och sådär, så pratar man ju mycket om så här, alltså alternativa sätt att skapa relationer på. Det har gjort att jag har börjat tycka att liksom det här med sexuell och romantisk attraktion är allt mindre viktigt liksom. Att det viktiga är liksom att man tycker om varandra och att man känner för varandra, men det är som inte så viktigt exakt hur, tycker jag. För att man ska liksom då ha en kärleksrelation med någon. Och där kan jag ju då känna mig lite udda i, framförallt communityt för aromantiska då, just att i och med att jag ändå vill ha en partner, för det känns ganska liksom, det är ju inte jätteovanligt, det förekommer ju liksom många romantiska som ändå vill ha en partner, men jag kan ändå känna att vi är inte jätterepresenterade liksom. Men det som jag tycker är problemet med det liksom, eller det största problemet egentligen, det är ju att man ska hitta någon som tycker samma sak. Eller liksom inte heller tycker att det här med sexuell och romantisk attraktion är så superviktigt liksom. Man ska hitta någon som man kan tänka sig bygga en relation på samma premisser som man själv liksom. För att de flesta människorna vill ju ändå ha, eller tycker ju ändå det här med romantisk och sexuell attraktion är väldigt viktigt. Sen är det såklart att möjligheten att specifikt dejta bara i Airways-kretsar, den finns ju, men det är ju liksom fortfarande ett jättelitet community, alltså i alla fall i Sverige liksom. Och är man då dessutom liksom lesbisk, eller vad man ska kalla det, så är det ju liksom, man blir väldigt smal liksom. Man ska ju liksom inte bara matcha i läggning, man ska ju helst ha liksom så här, klicka som personligheter också, det är ju det liksom. Så den är ju lurig alltså. Och sen också just det här att jag känner mig fortfarande mycket mer hemma i aspec-communityt än vad jag gör i, alltså det lesbiska communityt har jag jättesvårt att känna samhörighet med. För att det känns som att lesbiskhet är så otroligt liksom förknippat med sexuell och romantisk attraktion. Så där är jag ju jätterädd att liksom få väcka fel förväntningar, alltså så förväntningar jag inte kan leva upp till och sådär. But she's found success in another community. Det forumet som jag har haft mest framgång i hittills, eller vad man nu ska kalla, hur man nu definierar framgång, men det är ju absolut poly- och relationsanarkist-communityt. För där känns det som att folk generellt, även om inte alla där är, eller de flesta kanske inte är aspex liksom, så är det många där som är betydligt mer öppensinnade för andra former av relationer eller normbrytande relationer än vad det kan vara liksom utanför det communityt. Så att näst efter aspec-communityt så är det väl liksom poly- och relationsanarkist-communityt som jag har känt mig mest hemma i liksom, och trygg i. Alltså den här läggningen har väl medfört, alltså läggningen i sig har medfört att jag har en ganska flersam relationssyn. Alltså dels för att jag ser det som en möjlig lösning på att man kanske har olika behov av sex liksom, till exempel. Men också för att i och med att jag inte liksom direkt känner annorlunda för vänner som för partners, att man känner på samma sätt, så kanske det också gör att det faller sig lite mer naturligt. Men jag vill ju verkligen samtidigt ha kvalitet framför kvantitet liksom. Jag vill ju få nära relationer liksom. Och jag vill inte liksom det är inte att jag vill vara sekundär eller så, utan det är liksom snarare tvärtom, att jag ser flersamhet som en möjlighet att liksom kunna ha de här nära hållbara relationerna liksom då, över tid. Utifrån hur jag är då. Eller det är liksom i alla fall mina erfarenheter hittills. This is what her dream relationship would look like. Min idealrelation, eller vad man ska kalla det då, det är ju liksom att
ja men det är ju liksom en relation då som man bygger på personkemi och liksom att man delar minnen ihop liksom. Jag tänker att ett idealiskt sätt att inleda den här relationen det är ju att man börjar liksom som vänner och så träffas man kanske ganska intensivt och fördjupar relationen liksom, så att man liksom knyter an, för det är väl liksom ur den här anknytningen som jag liksom får känslor för någon eller vad man ska säga. Och sen att relationen innehåller mycket liksom fysisk närhet men utan att det är några krav på sex då. Så det skulle jag väl säga är min drömtyp av relation. We're gonna end the video with some words to you if you are on the asexual and or aromantic spectrum and are also a lesbian. Nej men att vara ärlig mot sig själv och liksom inte försöka passa in i någon mall bara för att liksom, alltså känner du att du är både liksom aromantisk och lesbisk så är du, alltså man kan vara båda liksom, det är inte som att du måste välja liksom. För det där tror jag att jag brottades en del med just det här att liksom, alltså jag känner mig lesbisk fast ändå inte, eller jag är ju inte liksom lesbisk på det sättet och då det kan skapa väldigt osäkerhet liksom. Men just det här att man bara får känna att man får vara som man är och man kan vara på flera sätt liksom. Samtidigt sådär alltså, ja, det är inte alltid som det är så enkelt liksom, att man bara är det ena eller andra liksom. Man kan vara flera saker. If you enjoyed watching that video, please like, comment, subscribe and share the video. I really appreciate you showing your love in that way. If you also want to support the channel financially, that's possible via Patreon, but really no pressure. See you next time!